Ni kom ju med nya siffror idag. Vad säger du om omikronvariantens spridning i landet just nu? Ja, enligt alla de siffrorna vi har, med respekt för den osäkerhet som det är nu i helgerna, så fortsätter den öka. Och vår bedömning är ju att den kommer att ta över. Kanske kommer ta en eller ett par veckor till, men sen kommer den helt klart att vara den dominerande varianten även i Sverige, precis som den är i många andra länder. Och på vilket sätt är det oroväckande? Ja, det får vi se hur stor skillnad det gör. Den har väl helt uppenbart visat sig vara mer benägen att smitta och sprida smitta än delta-varianten i andra länder. Så vi får se hur pass stor effekt det har i Sverige. I vilken del av landet är den mest utbredd just nu? Ja, nu har jag inte alla siffrorna så där klart här just nu, men den har ju ökat mest i storstadsregionerna. Precis som tidigare varianter har kommit, så är det ju där som det introduceras först och sen rör den sig av landet. Och den preliminära bedömningen säger just nu att ovaccinerade står för 36% av den nya fallen enligt era siffror på FHM. Det betyder att 2/3 av de nya fallen, alltså av vaccinerade personer. Vad säger det om vaccinets betydelse för att hjälpa mot smitta? Nej, men den säger ju framförallt att väldigt många i Sverige är vaccinerade. Det här är en effekt man får när en stor del av befolkningen är vaccinerade. Och vaccinet inte ger ett 100% skydd, vilket nästan inga vaccin ger, och inte det här eller det här. Så blir gruppen vaccinerade mer och mer dominerade. Men det viktiga är ju att de allra flesta av dem får en väldigt lindrig sjukdom. Det är ju fortfarande 10-12 gånger större risk för en ovaccinerad än en vaccinerad att faktiskt bli så allvarligt sjuk som man behöver sjukvård. Kan man också tolka det som att omikronvarianten så att säga rundar vaccinet lättare än de andra varianterna? Ja, utifrån den svenska datan kan vi nog inte säga så mycket om det igen, men den har ju visat klart den typen av tendens i andra länder, så att i viss utsträckning kommer den säkert att göra det. Framförallt för de som ännu inte hunnit få sin tredje dos, men den kommer fortsatt att vaccinet ger fortsatt ett väldigt bra skydd mot allvarlig sjukdom, så att det är fortfarande ett väldigt bra och ett väldigt effektivt vaccin. När tror du att omikronvarianten har tagit över helt här i Sverige? Ja, det beror lite grann på vad man menar med tagit över, men att det blir den dominerande varianten inom några veckor, det är helt klart. Det kan till och med gå fortare än så. Ser du mest allvarligt på det, eller finns det något positivt med det eftersom den verkar också ge lite mindre allvarlig sjukdom? Ja, det är väl en fördel att vi verkar röra oss mot varianter som ger mindre allvarlig sjukdom. Men det hindrar ju inte att vi måste fortsätta vara väldigt aktsamma, att vi fortsatt måste hålla ner smittspridningen så mycket som möjligt, för att får vi väldigt många som är sjuka samtidigt så kommer även en mildare variant att generera så många fall att sjukvården kommer få det väldigt besvärligt. Så du ser positivt på att omikronvarianten blir allt mer dominerande med tanke på att den ger mindre allvarlig sjukdom? Ja, den aspekten är positiv. Samtidigt så har vi då aspekten att vaccinet inte skyddar lika bra, åtminstone inte för lindrig sjukdom, och att smittspridningen sker mycket snabbare. Så här finns ju både plus och minus, och på det hela taget så har ju i de flesta länder summan av det hela blivit att det är negativt just nu. På lång sikt kan det ju möjligen vara en fördel att ha en variant som cirkulerar som har mindre tendenser till allvarlig sjukdom. Men de kortvariga effekterna kommer troligen att vara negativa, det måste jag säga. På hur lång sikt tror du att det kan bli positivt då? Ja, då pratar vi flera månader in i framtiden. Före jul så presenterade ni ju olika scenarier för smittspridningen. Följer nu läget den prognos ni hade då? Ja, nu är vi bara en vecka lite drygt in i de scenarier. Så ja, än så länge följer det den nivån som vi kallar det nivå 1 i våra scenarier. USA skärper nu varningen för resor till Sverige på grund av smittspridningen här till vad de kallar nivå 4, vilket motsvarar väldigt hög risk. Håller du med om den synen på läget här i Sverige? Ja, som alltid när man använder bara liksom antalet fall som en indikator på vilken nivå man ser att det är risk i olika länder, så hamnar man i de här lägena som ibland kan vara lite svårt att förstå.
Det har ju skett en ökande smittspridning i Sverige. Samtidigt så har vi en väldigt låg belastning på vården i Sverige och vi har ett väldigt välfungerande samhälle överhuvudtaget, trots pandemin. Så att riktigt vad man menar med en hög risk från amerikansk sida, det får nog de svara på. Men du har personligen svårt att förstå det, eller? Nej, jag förstår hur de har räknat och så är det ju många länder som räknar på det sättet att man tittar på en siffra och sen bestämmer man sig var risken ligger någonstans. Jag tycker personligen att det är ett ganska trubbigt sätt att se på var riskerna med resandet egentligen finns någonstans. Idag så registrerades 23 228 coronafall i Danmark enligt Extrabladet och det är den högsta siffran som hittills har uppmätts i vårt grannland. Hur allvarligt är det tycker du? Nej, men det är förstås besvärligt i Danmark just nu. De ligger ju helt uppenbart någon eller några veckor före oss i smittspridningen och vi får ju verkligen hoppas att vi kan hålla den under kontroll så vi inte behöver nå upp till de nivåerna. Ser du med oro på utvecklingen i Danmark just nu? Ja, Danmark är ju ett av de länderna i Europa där omikronvarianten har tagit över tidigast och mest omfattande. Så självklart så följer vi utvecklingen där för att se vad vi kan lära oss av det. Tror du att vi kommer att gå samma väg? Ja, det får vi ju se. Det är alltid en fördel att när utvecklingen sker lite senare, speciellt nu när vi kan vaccinera fler människor och det verkar ju ha väldigt stor betydelse, inte minst för vår belastning, hur många man har vaccinerade när omikronvarianten tar över. Och hur ser du på vaccinationstakten just nu i Sverige? Sverige är ju trots allt inte, vi har ju inte den högsta andelen vaccinerade direkt i vår del av världen just nu. Ja, men man kan inte stirra sig in på bara en siffra där heller, utan det viktigaste är att hur många man har vaccinerade bland de som är äldre eller som riskerar att bli allvarligt sjuka. Där ligger vi väldigt högt. Och det allra viktigaste just nu, det är nog hur långt man har kommit med att ge en tredje dos till då, just de grupperna i samhället. Och även där så är vi på väldigt god väg. Så jag tycker nog ändå att det svenska vaccinationsarbetet så här långt har fungerat väldigt bra. Förbereder ni för ytterligare åtgärder framåt nu? Ja, nu avvaktar vi ju under helgerna här för att datan är inte tillräckligt tydlig och bra för att vi ska kunna göra någon bedömning om det behövs mer åtgärder och i så fall vilka. Men vi har ju i våra tidigare rapporter pekat på att det finns en nivå till med ytterligare åtgärder som vi kan tänka oss att vidta om det skulle behövas. Och vilken typ av åtgärder skulle det kunna vara? Ja, det är egentligen en fortsättning på de åtgärder vi redan har på plats, att ytterligare begränsa större sammankomster och liknande. Har du några särskilda råd nu så här inför nyårsfirandet? Ja, att tänka på att följa de restriktioner som finns på plats, undvika att träffa många nya människor, se till att vara vaccinerad. Och kanske allra viktigaste, gå inte på nyårsfesten om du känner dig sjuk och har symptom, utan stanna då hemma. Om man inte är vaccinerad då, det är många som har valt att inte ta vaccinet. Ja, då är ju vår väldigt starka rekommendation i det här läget att inte gå på några nyårsfester överhuvudtaget.